Okej, fram en slide från den. Så, ja, det här hade jag redan räknat ut. Jag tar ett till exempel innan jag går över till nästa ämne. Och det är den här som jag hade som tredje exempel längst i början. Så det här illustrerar då en gång till att jag börjar från en semantisk ekvation med några randvillkor. Jag översätter den till en syntaktisk ekvation. I det här fallet så är ju då den andra derivatan lika med minus funktionsvärdet. Så att koefficienterna i andra derivatan är bara motsatt tecken på koefficienterna i huvudfunktionen. Och sen de här två ekvationerna, de följer samma vanliga mönster. Där man bara var så försiktig och kolla vad är det för koefficient här. Jo, det är startvärdet för funktionen s. Och värdet här är startvärdet för funktionen s'. Så integrera med start på 0, integrera med start på 1. Och då har jag tagit ett steg i beräkningen här nere. Jag har fyllt i nollan och ettan. För jag vet att integ är definierat som att börja med den här koefficienten. Och sen dividera den här listan med heltalen. Och även här då så börjar jag med den koefficienten och dividera listan. Och liksom förut så kan jag lösa ekvationen en koefficient i taget. Jag vet att andra derivatan här ska vara minus det som funktionen själv är. Så att noll här hamnar som en minus nolla där. Ja, jag kan skriva minus noll, men det är ju lika med noll också. Och nu kan vi börja med den här diagonala vandringen när jag flyttar ner koefficienter. Alltså den här termen bidrar till vad första derivatan är, nämligen 0 delat med 1. Och jag kan också faktiskt direkt fylla i ett steg till. Vi kan alltså följa de här små diagonala pilarna i två steg. Bara jag vet vad en viss koefficient är här. Oj, det var inte meningen att rita den. Vad en viss koefficient är här så kan jag fylla i vad nästa steg är. Ja, det här blir alltså 0. 0 delat med 2. Vi ser också fortfarande 0. Och på samma sätt så har vi en liten diagonal pil ner härifrån som säger att andra koefficienten i AS är lika med 1 delat med 1. Så jag har redan fyllt i de här termerna på nästa Jamboard-sida. Så det har jag också förenklat ner det då, så säger jag, alltså 0 har gått till 0 och 0, 1 har gått till 1. Och sen har jag med hjälp av ekvationslösning fyllt i den här termen. Att vi vet att AS dubbelprim ska vara lika med minus AS. Så att den här ettan ska bli minus 1 där. Och då kan jag i samma stil flytta ner dessa koefficienter och hålla på åt det hållet. Så här har jag då fortsatt tills jag kommit ner till division med 5 till och med. Så vi ser att i uttrycket för den här utvecklingen, AS, så har vi varannan term 0. Och de andra termerna får vi då rationella tal som ska fyllas i. Och det jag kommit fram till att funktionen S, som är alltså eval av den här sekvensen, är ungefär lika med x minus x upp till 3 genom 6 plus x upp till 5 genom 120. Och jag menar, jag har konstruerat ett exempel för att det ska bli sinus. Men sinus, alltså andra derivata, är lika med minus sinus. Så att det här är då en approximation av sinus för små x. Och det är inte så illa heller. Den approximationen duger säkert upp till x lika med 1 för någorlunda noggrannhet. Alltså håller man sig till 0,1 eller så är det väldigt nära. Okej. Jag tror att det här var allt på den sekvensen och då kommer vi till det här approximationer, så följer man lätt till Taylor-serier, så det ska vi prata lite grann om nu.